Vill börja med sen, om man kan börja med några roliga klipp så här. Hej! Klipp! Tagning två! Hej, välkomna till Eddie Medusa TV. Det är vi som kommer göra det här jävla TV-programmet. Ja, yeah. Jag kommer vara lite redigerare och överse hela projektet. Här har vi våran tekniker. Ja, tekniker och redigerare och ja, fotograf också. Mm. Mm. Och jag är fortfarande slav. Det är det. Tack ska du ha. Ja, men vi ska göra någonting med det här materialet. Vi har fått videomaterial från Errol. Vi har massor utav... Ah, det kommer bli bara för jävligt det här. Bara för jävligt. Mm. Mm. Tanken är ju att vi ska göra en hemsida. Vi har ju eddiemedusa.se, det är ju plattformen. Sen kommer det vara Eddiemedusa TV. Och på TVn så kommer det bara varje månad, eller varje vecka, ett helt nytt program. Det kan vara 10 minuter, det kan vara 5 minuter, det kan vara 30 sekunder. Men någonting kommer ske på den här sidan fram till 15-årsjubileet. Ja, och sen kommer vi lägga ut lite backstage-material från inspelningarna så att ni ser hur det går till helt enkelt. Hur dålig tv vi gör, ja. Som Errol sa alltihopa. Ja. Slaven, fetingen, tekniken. Exakt. OB, det låter inte för... Det är tamponger alltså. Mm. Ingenting annat. Nej, men skitsamma. Vi ska göra ett tv-program eller någonting som vi fansen ska få någonting som någon ingen jävla annan... grej. Ja. Mm. Och det kommer vara alltså Errols egna sketcher. Det kommer vara Errols kusiner kommer inte ut. Aperna. Vad som helst. Ja. Vi kommer i alla fall bjuda på någonting som inte har kommit ut förut. Mm. YouTube, lägg ner. Vi har våran egen sida. Eddiemedusa.tv. Det är där vi ska vara. Hej då! Hej då! Nu är bilden väldigt... grynig. Men det kanske bara är till fördel för mig, för jag är ju lite grynig, ja. Här ska skärpan vara då. Ja, så ser alltså ut nu när jag väger vid 90 kilo. Ska vi titta på ansiktet här. Det är inte klokt där egentligen, men så att det visar det för någon ändå så. Så ser man ut och ja. Och så ser kameran ut. Ja, kom in. Ja, goddag. Olsson och namnet. Olsson, ja, välkommen. Ni ville bli medlem i massföreningen, förstår jag. Ja, jag har kommit på en mycket lustig mars. Jag tänkte om jag kunde bli medlem på den. Ja, nu har vi alltid en test innan ni kanske vill komma med bort till testbordet här, ja. Ja, det är en videokamera, all enkelhet, som jag har här. Ja. Ni måste ju ha medlemmarna på register så att säga. Ja, det är inte det vi ska prova er om ni är inne i bild där nu. Ja, ni kan komma lite närmare här. Ja. Vi brukar nämligen testa innan vi tar ställning till om medlem får vara med. Jag skulle vilja se den där grimasen som ni hade. Ja. Vill ni titta in i kameran där och... Den är väldigt lustig. Är ja, det är väl inte riktigt vad vi hade tänkt oss. Det är ju väldigt novisaktigt det där. Jag kan ge er ett exempel. Exempel, ni ser jag har en mössa här. Man kanske skulle tänka sig någonting så här. Att... dialekter är väldigt bra, man kan dem också. Och roliga ljud till grimaserna. Har ni någon sån kanske? Ja, jag kan göra något roligt ljud då. Jag kan göra... Det var väl inte riktigt det var så. Mycket lustigt. Jag tycker det är mycket lustigt. Om jag hade varit du så hade jag antagit personligen. Ja, men nu är det ju så att vi har ju vissa premisser här. Vi kan ju inte släppa in vem som helst. Det måste ju vara någon relevans i de här grimaserna man gör. Jag kommer ihåg exempelvis en från Västra Haningsvattnet. Han hade en grimas i all enkelhet som han kom in på. Visserligen bara som femma då, va? Ettorna är de högsta. Han kom in på den här exempelvis. Och sen ja, såg jag väldigt dumt. Det var ju inte så lustigt, det var ju tråkig grimas. Ja, då vet jag fan om ni tror. Ja, ni kan väl försöka, alltså om ni tar en lustig mössa, en lustig huvudbona brukar alltid vara bra.
Det brukar kunna bli effekt utav det. Kan ni nu försöka avrida till ordentligt här, så ni, och glöm inte att medlemmar får gratis sprit också. Så. Ja, det var inte så dumt. Kunde ni utveckla den där kanske och använda de nedre käkmusklerna exempelvis i kombination med näsvingemusklerna och... Ja, på morgonen. Och där ser det ju väldigt bra ut det där. Men om ni kanske kunde komma närmare kameran och verkligen utveckla den där och göra den lite mer fortissimo, lite mer italiensk, lite mer argumenterande, lite spagnol, lite prenditera. Ja. Ja, jag tror väl, vi ska väl titta på det här, så tror jag väl det finns vissa möjligheter att vi får vara med i den här föreningen. Och ni vet, för medlemsavgiften är 319 000. Ja, om ja, på 10 år då, eller vad nu? Ja. 319 000 på 10 år. Ja, den här sketchen var ni via. Jo, det var det. Ja, okej, då kör vi den då. Sådana här sketcher alltså, det ska ni göra på Sveriges Radio, för det är mycket intelligenta saker. Vi hade ett väldigt jobbigt manuset, hade vi. Asen i botten, nu drar vi igång. Det blir bra. Ja, som ni vet så är jag ju smålänning. Och nu är vi ju i Blekinge. Vackraste landskapet som finns i hela Sverige. Jo, men jag tycker faktiskt det. Jag tycker Peter där borta också, där han liksom visade honom här runt för det idag. Att titta vad fint det är, Blekinge, vad fint det går på sommaren här. Och så där vidare. Och då är man ju bonde. Man är en riktig bondjävel. Ja, en bonde precis som ni. Och då måste ni köra bondnattvis, eller hur? Let's do it.
Ja, det är en bra scen. Ja, jävlar. Fint.